En begravningsceremoni kan hållas med kista eller urna. Det vanligaste i Sverige är begravning med kista och därefter kremering. Enligt lag ska den avlidne vara gravsatt i jorden eller kremerad inom 30 dagar från dödsfallet. Därför brukar en begravning äga rum 2-3 veckor efter att personen har avlidit. Ungefär en vecka innan begravningen hämtar vi den avlidne på bårhuset och bäddar ner i den kista som ni har valt. En kista behövs alltid vid kremering, enligt lag, och i de flesta fall även vid jordbegravning. Ni bestämmer själva vilka kläder den avlidne ska ha på sig i kistan. Och det finns även möjlighet att lägga ner personliga tillhörigheter. Vi hjälper er med det. När kistläggningen är klar transporteras kistan med den avlidne till den kyrka eller det kapell där begravningen ska äga rum. Kistan förvaras där fram till begravningen. På begravningsdagen kommer vi till kyrkan eller kapellet en timme innan begravningen börjar. Vi ser då till att kistan kommer på plats i kyrkan eller kapellet och att begravningsblommorna från vår florist ställs upp på ett fint sätt. Vi hjälper sedan till att välkomna och dela ut programblad till alla gäster. Som närmast anhöriga räcker det att ni kommer cirka 20 minuter innan begravningen börjar. Närmast anhöriga och släkt sitter till höger i kyrkan eller kapellet. Vänner och bekanta sitter till vänster. Under begravningens gång är det prästen eller den borgerliga begravningsförrättaren som håller i ceremonin. När begravningen är slut ser vi på Lavendla till att kistan antingen blir gravsatt i jorden eller transporterad till krematoriet. Om ni har valt kremering efter begravningen hjälper vi er sen så att askan gravsätts enligt önskemål. Har ni fler frågor och funderingar kring det här med begravning? Ring oss så hjälper vi er. Lavendla, vi gör det svåra lättare.